fall sätter igång och går till själva fallet. Det ligger runt hörnet här på vänster hand. Här är det en skarp kurva. Det ser ut som det är helt slut. Det gör inte. Det är en väldigt smal passage här. 5 minuter. Runt den ligger Hidden Falls. Nej, är det fel? Det är lite fel här. Just det, här kommer vi framför den här passagen. Det är också fantastiskt vackert faktiskt. Jag vet inte om det gör sig i kameran. Nedskippen är nedsvettad. Väldigt, väldigt smal ravin. Sprickan där framme, den ljusa sprickan, är inte himlen utan det är bara utrymme där solen sipprar ner lite grann. För övrigt är det väldigt, väldigt mörkt. Det görs inte hur högt det är, men jag skulle tippa att det är 40 meter upp. Ja, minst. Snarare 50 faktiskt. Djupt. Här är också en jättesvår passage. Om vi badar det här i midjehögt vatten så ser vi hur de tar sig över här. Ja, det är så farligt.